UD evakuerar fler afghaner inom kort. Sverige kommer att evakuera fler afghaner inom kort. Enligt UD rör det sig om cirka 300 personer som finns registrerade på den så kallade svensklistan. Det gäller i första hand personer med svenskt medborgarskap och de som har fått uppehållstillstånd i Sverige. Evakueringen kan börja i slutet av veckan, rapporterar Sveriges Radio. Någon som varit kritisk till detta är journalisten Chris Forsne. UD evakuerar flera afghaner inom kort och du har varit väldigt kritisk till detta och twittrat om det. Kan du berätta? Jag är helt oförstående utifrån hur UD kan bete sig. Vi får nu rapporter om att afghaner som nu befinner sig i Afghanistan antingen har svenskt medborgarskap eller svenskt uppehållstillstånd nu tas hem till Sverige. Och jag är ju självklart inte den enda, men den lyfter ju inte tillräckligt, tycker jag, den här frågan om vad gör dessa människor i Afghanistan om de är politiska flyktingar. Och framförallt så kom de ju till Sverige under den förra regimen, den som vi nu betecknar som den goda regimen och som har fallit. Och så har det införts talibanstyre. Men om de här människorna har flytt så har de ju inte flytt under talibantiden, utan de flydde ju faktiskt, påstår sig vara politiska flyktingar och förföljda under den förra regimen. Då borde de ju snarare välkomna talibanregimen. Jag tror kort sagt ingen begriper egentligen. Och har du svenskt uppehållstillstånd på grund av att du är politisk flykting från ditt hemland, så ska du naturligtvis inte kunna åka tillbaka på semester. Vilket ju då görs. Det är till och med resebyråer som ligger ute och annonserar om priserna för semesterresor till Afghanistan. Och det är ju inte Birgitta Andersson i Veddinge som åker dit för semester i Afghanistan, utan det är ju människor som har anknytning. Så att jag tycker det hela är en stor fars. Vi vet alltså inte vilka som egentligen är iranier. Vi vet inte varför folk åker fram och tillbaka. Sen utmålas Afghanistan som ett så fruktansvärt fattigt land, så vi ger ett massivt svenskt bistånd. Och samtidigt så står nu slår försäljningen av opium rekord, mer eller mindre. Så jag vill se att min kår, journalistkåren, gör ett bättre jobb och inte bara rabblar upp vad som verkar vara kommunikerat från regeringskansliet. Ja, folk kommer inte åka hem till hemlandet eftersom deras ekonomiska villkor är så oerhört mycket bättre. De kommer, eftersom du ser att de här afghanerna som vi talar om nu inte fängslades i samma ögonblick som gick av planet, så kan vi ju förutsätta att de var inte politiska flyktingar. De fängslades inte av den förra regimen, de har inte fängslats av talibanerna. Ingen har brytt sig om dem, utan det är helt enkelt en bekvämlighetsmigration. Så de vill inte tillbaka, därför att de här unga afghanska männen som nu påstår som varken arbete eller bostäder gratis, de har ju skickats ut, tror många. Ja, vi har inte grunden av sina familjer för att de sen ska skicka hem via Western Union pengar till dem. Jag tror att det enda sättet Sverige kan klara sig på, det är genom en massiv återvandring. Och hur den massiva återvandringen ska gå till är det naturligtvis ingen som vet idag. Men jag måste ändå säga att jag tycker somalierna är den grupp man ska ta tag i först. Och man ska utnyttja det faktum nu att man faktiskt har en premiärminister i Somalia med svenskt medborgarskap. Och då får man ju utarbeta någon form av åtgärdspaket, att man ser till att det byggs bostäder, att man utarbetar kanske, vad vet jag, industriprojekt som kan fungera. Man kan inte bara sitta och låta Sverige bli helt transformerat som land. Om jag har förstått rätt så är det 57% av Malmös invånare nu som är invandrare. Och det går ju inte att göra det. Vad är målet? Vad är det vi vill? Det har jag aldrig hört heller. Jag har hört att vi tar emot politiska flyktingar. Men är det så, hur kontrollerar Migrationsverket detta? Och när man sen släpper ut afghaner ut för varför, nu kan de inte sändas tillbaka. De kunde inte sändas tillbaka förut. De kan inte sändas tillbaka. Nej, men då får vi väl köpa biljetter så de kan åka hem på semester istället. Tack för att ni tittade på Riks.